Vi får gärna ta ett sådant här papper att göra anteckningar på, för annars är det svårt att komma ihåg vilka som var godast. Utan när jag lämnar man en papper i min gott att det är det. Vi får ha en musik och se. Mutta on vähän vaikea muistaa, kumpi oli nyt se paras lajike. Vi väntar ännu på klarsignal från TV att vi kan börja. Okej, välkomna hit till Blomqvist plantskola. Tervetuloa tänne Blomqvistin taimistolle. Vi ska idag provsmaka äppel bland annat och vi kommer att provsmaka både sommarsorter och höstsorter. Me maistamme tänään sekä kesä- että syyslajikkeita ja ensimmäinen lajike on samo. Vi börjar med samo som är en tidig höstsort som har odlats i Finland i ungefär 60 års tid och fortfarande odlas i södra Finland. Men det är helt vinterhärdig också hos oss här i Österbotten. Samo on 60 vuotta vanha lajike. Sitä viljellään edelleen tuolla etelämpänä, mutta se on täysin talven kestävä myös täällä meillä. Det här är en omtyckt ätfrukt, men den är bra också till både mos och must och allt möjligt. Tykätty kesälajike syöntiomena, mutta oikein hyvä myös keittiölle, omena, mehulle ja soselle. Och det här är en ganska frisk sort som inte har så stor problem med varken fruktmögel eller skorv. Det är aika terve lajike. Och sen så går vi vidare till Rautel. Rautel är en lite äldre finländsk sort som har odlats i långt över 100 år. Det är ett platt runt äpple som är det här normalt ganska stort och som är friskt. Rautel on seuraava lajike. Se on viljelty jo yli 100 vuotta vanha 100 vuotta ja tuli Osmolan taimistolta. Ja huomasi tätä lajiketta jo 1907 jos jotain. Det här är en sort som är god att äta, men det är riktigt bra också till både mos och must. Hyvä syöntiomena, mutta oikein hyvä myös keittiölle. Och det är en frisk sort som vi brukar rekommendera för ekologisk odling. Om det är någon som blir utan smakbit så ropa till så kommer äpplet. Jos joku jää ilman makupala, ilmoittakaa vaan, niin saatte heti omenasiivun. Sen så blir det transparent blanche. Valkea kuula on seuraava. Se on kaikille tuttu varmasti. Se on silti mukana täällä. Se ei ole maailman kestävin omena, mutta tykätty. Transparent blanche, en sort som är kanske känd av alla, men vi har med den som referenssort här idag. I vinterhärdigheten är inte bästa, men har man tur så kan man få ha den här i många, många år utan att det kommer någon besvärlig vinter. Tror man sig ha en lite besvärlig kall växtplats så finns det en sort som heter Vitna Leaf som är ganska lik den här som man då kan plantera istället. Den är betydligt mer vinterhärdig. Jos teillä on vähän huonompi kasvupaikka ja vähän kylmempi mikroilmasto, silloin meillä oli semmoinen lajike vaihtoehto kuin valkoinen Nalif. Se on huomattavasti kestävämpi, muuten samanlainen kuin valkea kuulas, mutta vähän voimakkaampi maku. Ni får gärna komma hit närmare, ni som har kommit nu. Här finns det gott om utrymme.
ni ställer det här bakom de här vita linjerna, så det här är det enkelt att hålla avstånd och det här vi kan dela ut de här äppelskivorna. Okej, jättemelba är följande sort. Det är en sort som har kommit till de senaste 20 åren. Det här är en förbättring av vanlig melba, kan vi säga. Vanlig melba så får lätt skorv, men det här är då friskare. Jättemelba on noin 20 vuotta vanha lajike. Se on tullut melban tilalle, koska melba saa herkästi rupeaa, mutta tämä on sitten parempi. Ei tarvii ammattiviljelijät ruiskuttaa niin paljon. Så jättemelba är en friskare sort som är både etäpple och bra i köket. Se on sekä syöntiomena että myös keittiölle sopiva. Okej, så går vi raskt vidare till följande sort som är en riktigt gammal trotjänare som heter Huvitus. Det är säkert bekant för de flesta av er. Huvitus on seuraava lajike, som är kohta 150 vuotta vanha, ollut mukana ja se on monen modernin lajiken esi-isä. Det här Huvitus är en tidig sommarsort som mognar bland de tidigaste. Den som är ännu tidigare heter Pirja och det är då Huvitus som är pappa till den sorten. Huvitus har det här varit med i förädlingen av många nya sorter, också sorter som vi kommer att smaka idag. Huvitus är som sagt en tidig sort och man har ungefär 2 veckor tid på sig att njuta av det här. Sen efter det så blir det lite sådär mjöliga. Eli aikainen lajike ja teillä on noin 2 viikkoa aikaa syödä tätä pois, koska sen jälkeen tulee jauhomaiseksi ja ei ole enää niin hyvän makuinen. Mutta aluksi se on ihan hyvä ja tämä on nyt kuvittavalla, että se olisi ylikypsä jo. Det här är nu sådär 5 före att den ska bli övermogen. Sen har vi Vuokko. Vuokko är också en ganska ny finländsk sort. Det här är en tidig höstsort eller sen sommarsort som det här odlas frekvent av odlarna i södra Finland. Men också den här så är helt vintern här, det här hos oss. Det här Vuokko on kesälajike, myöhäinen semmoinen tai aikainen syyslajike ja viljellään paljon etelämpänä, mutta täysin talven kestävä myös täällä meille. Tämä on nyt 5 vailla kypsää, että se paranee hiukan tästä vielä ja tätä omena voimme säilyttää noin 3-4 viikkoa, silloin se on parhaimmillaan. Det här äppelkammas bara ungefär 3 veckor, kanske till och med 4 veckor om man har ett bra ställe. Så att, och det här är bra, förutom till etäpple så är det jättebra till mos och must också, bra att plocka dem i tid. Eli ihan hyvä sose ja mehuomena, mutta ennen kaikki syöntiomena. Keltavihreä omena ilman peiteväri. Det gröngult äpple som kan få en liten rodnad mot solsidan om man har ett ungt trä som det här släpper in mycket solljus. Sen har vi Petteri. Petteri är en av de nyare finländska sorterna och det blir, om det får mycket sol så blir det riktigt mörkt rött, det här äpplet nästan svart. Tämä on aika uusi kotimainen lajike, se on myöhäinen kesälajike ja tulee oikein tummanpunaiseksi. Tätä voidaan säilyttää vähän pitempi kuin Huvitus, ja Huvitus on kyllä tämän lajiken esi-isä myös. Det här är då en förädling av Huvitus,
som har blivit riktigt populär. Det här kan man spara ungefär 3 veckor. Ett omtyckt etäpple framför allt. Tämä on lähinnä syöntiomena, ja, mutta miksei myös keittiöllä, jos poimitaan ajoissa. Så har vi då Pekka som är en systersort till den föregående. Pekka är också riktigt mörk röd om den får sol nästan svart. Seuraavan Pekka, se on myös lähisukua tuo Petteriin ja huvituksen jälkeläinen. Tämä on syyslajike ja voidaan säilyttää jopa 4-5 viikkoa. Meidän omenamehussa tänään on aika paljon Pekka mukana, 1/5, ja siellä on muuten 5 lajiketta tuolla mehussa mukana, yksi joka antaa tuo voimakkuutta ja sitten semmoisia, joka antaa makeutta, ja tämä Petteri, kun Pekka antaa makeutta. I vår äppelmust som vi säljer idag här och som vi ger smakprov på, så där finns ganska mycket Pekka med i den musten. Det är den sort som ger det här sötma framför allt. Sen har vi andra sorter som ger både arom och lite sting i smaken. Sen har vi Esters päronäpple. Det här har aldrig vunnit någon skönhetstävling, men det brukar vara omtyckt som äpple i alla fall. Det är ett litet äpple som smakar päron och trädet blir stort och ger enormt stora skördar. Eli seuraava on Esterin päärönä omena. Tämä on varmasti, ei koskaan saanut mitään palkintoa, mutta se on erittäin tykätty omena. Sillä on päärönän makua ja isosatoinen suuri puu. Ja hyvinkin talven kestävä. Det här är också mycket vinterhärdig sort. Och det var det här, kommer ihåg sonen till den här Esteri som har gett namn och det här trädet, så han erkände en gång åt mig att han har blivit beroende av det här äpplet. Så pass gott är det. Tämä Esterin poika myönsi minulle kerran salassa, että hän on tullut riippuvainen näistä omenista. Että se on sen verran hyvä makuinen. Vi tänkte glömma bort gallen här emellan, så det här, vi tar nu gallen då, som är en sort som är upphittad på Alexi Gallen Kallelas hemgård för länge sedan. Eli gallen menas jäädä välillä pois, mutta se on hyvin tärkeä lajike meille, se on yksi mun suosikki omena ja tämä on löydetty Akseli Gallen Kallelan äidin kodista. Det här är en viktig sort åtminstone för mig, och det är en av mina absoluta favoritsorter. En sommarsort som har varit med länge. Gott att äta som det är och bli lite genomskinlig emellanåt. Det är lähinnä syöntiomena, mutta voidaan käyttää myös keittiölle, jos poimitaan ajoissa ennen kuin tulee oikein kypsäksi. Då går vi vidare till Lavia, som är sån där allround-äpple som jag mellanåt glömmer bort att rekommendera. Men det här är en sort som man borde plantera mer av. Det har många bra egenskaper. Det är både vackert, det är vinterhärdigt, det är användbart och det är friskt äpple. Eller Lavia on seuraava, ja tätä voidaan kyllä
mainostaa enemmän. Se on ihan hyvä semmoinen perusomena, sekä hyvä keittiölle että hyvä syöntiomena, mutta myös talven kestävä ja suht terve lajike, eli lavia. Det är inte världens största äpple det här heller inte, men det blir normalt lite större än det här som jag har i min hand. Kan rekommenderas som ett universal äpple. Och sen har vi då till sist Sandra, som är en tidig sort som mognar den i hos oss i slutet på augusti månad. Det här är också en nära släkting till Hovitus. Sandra on seuraava. Se on lähisukua tuo Hovitus ja se on täysin talven kestävä täällä meille. Det här är närmast då ett e-teple, men kan också användas i köket. Vill man ha ett sånt här teple med lite mera sting i smaken, så då kan man välja en systersort som heter Heta. Heta on tämä omenan sukulainen, sitä meillä ei ole täällä maistajaisessa, mutta löytyy kyllä myytävänä, ja se oli viime vuoden suosikki omena. Muuten samanlainen, mutta vähän enemmän voimakkuutta. Vi har idag här äpplen till salu, vi har must till salu. Det finns många försäljare här runt omkring som ni gärna får besöka. Här har vi varmkorv och allt möjligt. Täällä löytyy monenlaista tänään myös omenamehun maistiaiset on tuolla ja omenat myynnissä ja paljon muitakin. Tack för att ni kom och rosmak. Jag hoppas att ni har hittat någon sort som ni tyckte om. Toivottavasti olette löytänyt joku lajike, joka on miellytti teitä. Vi fortsätter här med programmet och med musik och allt möjligt. Så stanna gärna kvar och njut. Ohjelma jatkuu täällä. Musiikkia on tulossa ja täällä ja viihtymään. Kiitos, taksaniha.
Yeah.
Thank you.
till mig så det får vi fatta därifrån. Ja, ja. Jo, precis, ja. Jo. Vi har reserverat det, jag ska måste gå efter det. Aha, här har vi... Var är de här vi tänkt spela? Ja, tror du man vågar dem göra bara? Ja, precis, det är sant. Ska vi testa? Jag kan gå. Ja, kanske försöka vara i skolan. Thank you.
Thank you.
Ett stort tack till våra spelmän, ett stort tack till alla som har besökt oss här idag. Festen fortsätter, men den här direktsändningen så avslutas nu ganska snart efter nästa musikstycke, som är en brudmarsch från Delsbo. Thank you.